Hej, med vår app GolfTech så kan du enkelt förbättra ditt närspel. Vi har fått hjälp av golfproffset Per-Ulrik Johansson. Och appen består av tre delar. Teknikfilmer där Per-Ulrik visar allt om närspel. Inspelning av din swing och även jämförelse med Per-Ulrik. Samt övningar med möjlighet att mata in och sedan titta på ditt resultat. Vi börjar med att titta på teknikfilmerna. Du kan välja mellan putt, chip, bunker och pitch. Och vi tänkte här nu titta på lite svårare läge i en bunker. Först så tittar vi då på den bakomliggande videotexten där man kan läsa lite. Och sedan stänger vi den och därefter så öppnar vi själva filmen. Och här kommer den. När det gäller upp- och nedförslägen i bunkern så krävs det vissa justeringar. I ett uppförsläge så kan det vara bra att använda en pitching wedge istället för en sun wedge. Du sätter mera vikt på den bakre foten. Se till att axlarna står i samma vinkel som lutningen. Och härifrån slår du bara ett vanligt bunkerslag. Nu ska vi gå över och titta på kamera. Där ser du dina egna videos och även de som du har laddat in från kamerarullen i telefonen. Vi tittar på videoreglaget där du ser en vanlig inspelningsknapp och en timer. Vi provar att ladda in en egen film som vi har i kamerarullen och väljer där en video, provspela den och vi väljer att justera den med handtagen längst upp, var lite lång i början, så vi provspelar det här. Känner oss nöjda med det och trycker på välj. Då går videon in i appen. Vi får en markering med automatiskt med datum och tid. Och vi väljer att ändra även då namnet på den här videon. Skriver in Fredrik här eftersom det var Fredrik som körde det här bunkerslaget. Klara med det och då tittar vi förstås på den här videon. Vi trycker på normalspela. Den backar till startläget. Vi testar också att köra i långsamt läge. Och slutligen ska vi förstås också visa scrollhjulet längst ned som gör att vi kan rulla fram filmen fint och sakta och titta på alla detaljer fram och tillbaka så vi kan se hur vad vi gör och om något är fel. Och nu ska vi då jämföra Fredrik swing med Per-Ulrik. Vi får upp den här listan när vi tryckte på jämföra-knappen. Det finns många att välja på. Vi tar då den som är med bunken. Och vi spelar. Här ser vi då att de är lite grann olika i fas förstås. Det brukar ju bli så. Då väljer vi den vänstra för att ställa Fredriks startpunkt. Och scrollar fram till precis då han drar tillbaks klubban. Där har vi den. Sen går vi över till Per-Ulrik. Och gör precis likadant med Per-Ulrik. Ställer han startpunkt. Så där, nu har vi två synkade startpunkter och spelar. Och då drar han tillbaks klubborna samtidigt. Vi provar med långsamt. Vi kan studera det här. Och förstås, vi tittar med hjälp av scrollhjulet. För att verkligen kunna se hur svingarna skiljer sig åt. Och vad det är som Fredrik bör tänka på för att få en bättre sving i bunken. Ja, nu ska vi också titta då på den sista delen som är öva. Där har vi då tre stycken övningar för varje kategori. Och vi tittar på en bakomliggande text som beskriver övningen. Och övningen presenteras också då med en film så man vet hur man ska göra övningen. Och till det får vi en speakerröst. Leta upp ett plant bunkerläge där du har cirka 10 meter till flaggan.
Slå 9 bollar från detta läge och gör följande poängberäkning. 1 poäng för varje boll som hamnar på green. Ytterligare 1 poäng för varje boll som stannar 2 meter eller närmare hål. För in dina resultat så kan du följa din utvecklingskurva. Och nu när du är klar med filmen så ska du då mata in resultatet. Och det gör du genom att trycka på den lilla symbolen, får upp ett scrollhjul och väljer då 6 i det här fallet. Spara det resultatet och du får upp grafen och ser dina resultat sen tidigare. Du kan också trycka på statistik och få upp då en sammanvägd bild utav hur det, dina resultat är på alla olika kategorier. Ja, då är det slut på den här demofilmen. Vi hoppas att du gillade den och berätta gärna för dina kamrater om den. Dela gärna på Facebook. Och nu är det nog dags för Per-Ulrik att resa på sig. Och vi hoppas verkligen att ni alla kommer få en härlig golfsommar.